I den här och några videor framåt så ska vi titta på begreppet invers matris. Så invers matris. Och i den här videon så kommer det handla om lite grann om idén bakom begreppet. Vi kommer att se på själva definitionen och ett första exempel. Och sen kommer vi arbeta vidare med inversa matriser i ytterligare ett par videor. Innan vi går in på själva idéerna så vill jag bara påminna om vad vi precis gjort, där vi har kopplat ihop matrisspråk med linjära ekvationssystem. Så vi har sett att om vi har linjära ekvationssystem, låt oss säga att vi har ett 2x2 system som ser ut någonting så här. 3x1 plus 2x2 lika med 2 till exempel, och minus x1 minus x2 är lika med minus 1. Så kan jag uttrycka det här med hjälp av en matrisekvation. Så jag kan uttrycka den här ekvationssystemet med hjälp av matrisen 3, 2, minus 1, minus 1, med precis koefficienterna i vänsterledet, multiplicerat med kolonnmatrisen med de obekanta, som är lika med kolonnmatrisen med högerledet. Och kallar jag den här för A, den för stora X och den för stora Y, så har jag fått en matrisekvation på formen AX lika med Y. Och vi kunde alltid göra den här omskrivningen, och vi hade infört matrisoperationerna, multiplikation och så vidare, så att vi fick precis det här sambandet. Så linjära ekvationssystem kan vi skriva som matrisekvationer. Så låt oss ha det med oss nu när vi ska titta på begreppet invers matris. Så varje linjärt ekvationssystem kan alltså uttryckas som en matrisekvation AX är lika med Y. Och för att lösa det linjära ekvationssystemet så vill vi alltså lösa ut X i det här fallet. Så vi har en matrisekvation, det handlar om att lösa ut x. Frågan är hur vi ska göra det. Om vi tänker på hur det ser ut för vanliga reella tal. Motsvarande ekvation för vanliga reella tal. Jag skulle skriva upp ax lika med y till exempel. Där ax, y är reella tal och x är obekant. Hur löser jag en sån ekvation? Ja, det jag gör här egentligen för att lösa ut x, det är att jag dividerar med a på båda sidor. Så förutsatt nu att a är skilt från 0, så kan jag dividera med a på båda sidor och skriva x som y delat med a, eller om jag så hellre vill som 1 genom a gånger y. Och då får jag ut min lösning, enda lösning i det här fallet. Om vi nu tänker på matriser här och vår matrisekvation, så hade det varit trevligt om vi hade haft en motsvarighet för matriser. Så vi har vår matrisekvation här. Och så om vi hade haft någon som motsvarar 1 genom A för matriser, så att vi på något vis skulle kunna ta 1 genom en matris, 1 genom A och så gånger Y. Men frågan är här vad detta skulle innebära, att vi tar 1 genom en matris. Så kan vi göra det på något sätt? Och det är det vi kommer att se här när vi jobbar med invers matris, att det motsvarar på något vis att bilda matrisen 1 genom A. Men där kommer lite komplikationer som vi kommer att se. Det kommer inte vara lika lätt som i fallet med reella tal. Låt oss titta lite grann vidare här för att se hur vi ska kunna införa någonting som motsvarar 1 genom en matris A. Låt oss ta och titta på hur vi löste den här ekvationen för tal och jämföra ytterligare en gång. Så jag sa här att jag tog och dividerade båda sidor med A och så skrev jag det som 1 genom A gånger Y. Och vad är det här för tal 1 genom A? Ja, 1 genom A, det är ett tal som uppfyller följande. Så låt oss tänka efter vad 1 genom A gör. Om vi har ett tal A och vi förutsätter att den är skild från 0. Så det här talet 1 genom A, det finns då ett sånt tal 1 genom A som vi också kan skriva som A upphöjt till minus 1. Och egenskapen hos den, det är att om jag tar 1 genom A, det vill säga A upphöjt till minus 1, och multiplicerar med A, så får jag lika med 1. Så om vi sammanfattar egenskapen plus 1 genom A för reella tal, så är det att den har precis den här egenskapen, att jag multiplicerar med A och då får jag 1. Frågan är om vi kan använda samma definition för matriser. Om jag på något vis skulle kunna säga att 1 genom A här, eller A upphöjt till minus 1, är en matris som om jag multiplicerar den med A blir lika med 1. Och det är precis den idén jag kommer att använda. Problemet är att jag vet inte vad som menas med 1, en etta för matriser. Så låt oss tänka efter, vad skulle en etta
Motsvarigheten till en etta innebär för matriser. Jag påstår att vi kan använda följande matris, som man brukar kalla för enhetsmatrisen. Och det är nämligen matrisen som jag nu betecknar med i, som i, beroende på hur stor den ska vara nu här, jag skriver ut den i 3x3 fallet. Om jag tar matrisen med ettor på huvuddiagonalen och nollor i övrigt, så får jag, påstår jag, en matris som fungerar som en etta. Och det här är alltså i 3x3 fallet. Vi har egentligen en enhetsmatris för varje kvadratisk matris här, för varje n kryss n. Den här, påstår jag, uppfyller att om jag tar en matris A och jag multiplicerar i med A, så får jag A igen. Precis som en etta fungerar för reella tal. Och på motsvarande sätt, om jag tar en annan matris B och multiplicerar till höger, så får jag tillbaka B. Och det gäller för alla matriser A, B. Förutsatt att jag kan utföra den här multiplikationen. Okej, så det här är mitt påstående att det här gäller för enhetsmatrisen. Låt oss kolla på några exempel och se efter om det verkar vara troligt. Jag påstår nu att jag har hittat det som kan motsvara en etta för i matrisfallet. Och det är det som kallas för enhetsmatrisen. Och låt oss titta bara på ett par exempel varför enhetsmatrisen kommer fungera som en etta. Så låt oss säga att jag tar enhetsmatrisen, 3x3 versionen av den, och multiplicerar med någon annan matris. Och nu tar jag en, låt oss ta en kolonnmatris, 3, 1, 2. Så det här är mitt i och det här är matrisen A. Så vad händer om jag multiplicerar de här? Ja, det jag kommer få är en ny kolonnmatris. Och tar jag raden här gånger kolonnen, då får jag bara 1x3 och det blir 0 gånger de andra. Tar jag den här raden gånger den enda kolonnen, då får jag 0, 1, 0, skalärprodukt 3, 1, 2. Ja, då blir det bara 1. Och på samma sätt tar jag skalärprodukten mellan 0, 0, 1 och 3, 1, 2. Ja, då får jag bara den sista koordinaten här. Så då får jag 3, 1, 2. Så den här uppfyller precis den egenskapen som talet 1 har för reella tal. Nu gäller det för matrismultiplikation att vi kan inte kasta om multiplikationen. Så därför måste vi kolla att det även fungerar på andra hållet. Så om jag nu har en matris, och låt oss ta en annan matris den här gången för att visa att det behöver inte vara en kolonnmatris. Jag tar en matris B här. Låt oss ta en 2x2 matris. Och jag multiplicerar med enhetsmatrisen från höger. Och för att det ska passa ihop här med B nu, så måste jag ta enhetsmatrisen i 2x2 versionen. Så det här är mitt i. Och utför vi den multiplikationen så kommer vi få matrisen B här. Så tar vi den raden, den kolonnen, ja då får jag 3. Första raden, andra kolonnen, ja det kommer bli 3x0. Och så plus 1x1, vi får 1. Sen får jag andra raden, första kolonnen, då har jag 2x1. Och sen har jag sista raden här och sista kolonnen, ja då blir det minus 1. Och tänker vi efter så kommer det här alltid att fungera, oavsett hur matriserna A och B ser ut här. Bara vi fixar motsvarande rätt storlek på enhetsmatrisen så att vi kan multiplicera. Så den här enhetsmatrisen, det är den vi ska använda som etta. Och då inför vi helt enkelt definitionen av invers matris. Det vill säga den matrisen som ska fungera som matrisen 1 genom A. Så definitionen av invers matris blir att vi imiterar den som gäller för invers till tal. Vi säger att en matris A är inverterbar, har en invers, om det finns en matris. Så det finns en matris. Så om vi betecknar med, och nu använder vi inte beteckningen 1 genom A, vi använder beteckningen A upphöjt till minus 1. Så A invers. Sådan att om jag tar och multiplicerar A invers med A, så får jag I. Det som motsvarar en etta. Så multiplicerar A invers med A, då ska jag få I. Men jag måste också kräva att om jag gör multiplikationen på andra hållet, så ska jag också få I.
För observera här, vi vet ju när vi multiplicerar matriser så är matrismultiplikation inte kommutativ, så vi kan inte kasta om ordningen. Så vi måste veta att kravet uppfylls från båda hållen när jag multiplicerar med A-invers. Och den här A-invers, om den nu existerar, den kallas inversen till A. Så inversen till A. Okej, så det här är definitionen av inversmatris. Så nu, med den här definitionen, anta att jag har en inverterbar matris A och att jag har en matrisekvation AX är lika med Y som de motsvarar till ett ekvationssystem och jag vill lösa den, så kan jag lösa den på följande vis. I och med att A är inverterbar så finns A-invers och då tar jag A-invers och multiplicerar med ekvationen på båda sidor. A-invers gånger A har egenskapen att den är lika med enhetsmatrisen I. Och enhetsmatrisen I har egenskapen att I gånger varje annan matris är lika med sig självt. Så I gånger X här är alltså lika med X. Och då har jag lyckats lösa ut mitt X precis som jag ville. Lösningen blir A-invers Y. Så, och då har vi fått en entydig lösning dessutom till det här linjära ekvationssystemet. Så det är så här vi kommer att använda den. Vi kan lösa, om A är inverterbar, då kan jag få ut lösningen till matrisekvationen, alltså mitt linjära ekvationssystem, som A invers Y. Låt oss göra ytterligare en observation också. Så om vi har en invers, A invers till A, så uppfyller den A invers A är lika med A A invers. Och kollar vi vilka storlekar vi måste ha på matriserna för att A invers A ska kunna vara lika med A A invers, så måste A vara en kvadratisk matris. Så för att vi ska kunna ha en invers, A ska vara inverterbar, så måste A vara kvadratisk, det vill säga ha lika många rader som kolonner, en gånger en matris. Och då kommer det visa sig att då blir A-invers också kvadratisk och den kommer också bli en gånger en. Så vi kan bara prata om invers för kvadratiska matriser A. Låt oss ta vårt första exempel på en invers matris. Så anta att vi tar en matris A. Och för att vi ska kunna ha en invers så måste den vara kvadratisk. Så låt mig ta en 2 gånger 2 matris här. Och jag påstår här att den här är inverterbar. Så den är inverterbar. Med följande invers, A-invers. Som jag påstår är lika med 1, 2 minus 1 minus 3. Okej, så här är bara ett påstående som jag gör, så låt oss kolla om det överensstämmer med definitionen här, en koll. Så vad händer om jag tar A invers gånger A? Ja, då har jag 1, 2 minus 1 minus 3 och jag ska multiplicera med 3, 2 minus 1 minus 1. Och gör jag den här multiplikationen, rad 1, kolon 1 här, då får jag 3 minus 2, det är 1. Sen får jag 1, 2, skalärt 2 minus 1, det är 0. Sen har jag minus 1 gånger 3, det är minus 3, plus 3, det är 0. Och utför vi den sista här så ser vi att det blir 1. Så det uppfyller precis det vi vill. Det blir lika med enhetsmatrisen i. Men sen måste vi kolla den också på andra hållet här, enligt definitionen. Så om jag tar A gånger A-invers. Och gör vi det här, kolla gärna räkningarna, så kommer jag också få i här. Så det blir 1, 0, 0, 1. Så vi har gjort en koll. Det här är alltså min invers. Nu så såg ni här att jag gav ju bara precis och talade om att det här var inversen och att den var inverterbar. Så hur jag kom fram till att det här var inversen, det ska vi se i en senare video. Då ska vi titta på hur kan man kolla om en matris är inverterbar. Vi ska också se några exempel på någon som inte är inverterbar. Och ta fram en metod för att bestämma själva inversen. Men än så länge så är det bara någonting som vi kollar med definitionen här. Okej, den här hade en invers. Det fina är nu, om vi har en invers, och det här råkar faktiskt vara den matrisen vi hade i den inledande linjära ekvationssystemet som jag hade i den här videon, så kan jag ju faktiskt lösa det linjära ekvationssystemet med hjälp av den här inversen.
Så om vi nu tittar på det linjära ekvationssystemet som jag skrev upp allra först i början av den här videon var 3x1 plus 2x2 är lika med 2. Det var minus x1 minus x2 är lika med minus 1. Och jag sa då att det motsvarade en matrisekvation där vi hade 3, 2, minus 1, minus 1 multiplicerat med kolonnmatrisen x1, x2 och är lika med kolonnmatrisen för högerledet. Och vi ser här att det här var precis matrisen A som vi har här uppe. Det här kallar jag för stora x och det här var mitt högerled y. Och vi såg att om vi hade en invers så kunde jag multiplicera med A-invers på båda sidor. Och på det viset frigöra den här x så att den kom ensam på denna vänstra sidan. Så att detta blir lika med A-invers gånger y. Så x är lika med A-invers gånger y. Och A-invers, den har vi här. Den är 1, 2, minus 1, minus 3. Och y, 2, minus 1. Och räknar jag ut den här nu, nu kan jag multiplicera ihop A-invers och y här. Så får jag 1 gånger 2, 2 minus 1, det är 0. Och här får jag minus 2 plus 3, det är 1. Så jag får, och nu får jag knappt plats här, mina lösningar till det linjära ekvationssystemet. Jag får alltså en tydlig lösning. X1 är lika med 0, x2 är lika med 1. Och jag har gjort det här via en inversberäkning.